I april var vi 7 IKEA-medarbetare från Sverige som fick åka till Kosovo. Ett land där nästan hälften av barnen lever i fattigdom. Här har Rädda Barnen arbetat aktivt sedan 1997 och idag stöttar man totalt 16 skolor. Under veckan i Kosovo fick vi hälsa på dagis, förskolor och lågstadieklasser där Rädda Barnen jobbar aktivt med inclusive education. Detta innebär att man inkluderar alla barn i klasserna oavsett bakgrund eller funktionsnedsättning. Lärare och andra barn får lära sig hur man kan stötta och hjälpa barn med särskilda behov, vilket gör att gemenskapen stärks och diskrimineringen minskar. Vi besökte också rehabiliteringscenter där fokus låg på barn med olika typer av funktionsnedsättningar. Här fick barnen möjlighet till fysisk träning och en mindre formell utbildning. Även fast vi inte förstod varandra genom språk så kunde vi köra lek och spel, och de ville verkligen visa att alla var lika mycket värda och involvera oss i det hela. Man kände verkligen att de jobbade mycket med inclusive education, och det märktes tydligt på hur barnen interagerade med varandra och med oss. Jag märkte snabbt att barriärer som olika nivåer och typer av funktionshinder och olika språk inte var ett problem, utan det var något som övervanns väldigt fort. En av dagarna besökte vi den romska pojken Artan och hans familj Gjakova. Familjen har tidigare varit på flykt i Österrike, och när de kom tillbaka till hemlandet låg Artan efter i skolan. Tack vare de kompletterande utbildningarna och stöd från sina klasskompisar har han kunnat komma ikapp. Artan drömmer om att bli läkare, och vi hoppas att han lyckas och därigenom själv kommer kunna bidra till en bättre vardag för de många människorna i framtiden.